och försöker att hitta ett nytt tryck då i anfallsvågen. Där Zachrisson. Ah, det gör de bra, Zachrisson. Man på här, Matilda Edman drar med sig då i djupled Våglund mot Tole. Och då är det Son Aurelius och då är det Zachrisson. Med Al-Hadji och det ska självåt vara glad över. Holmgren här sätter den på Zachrisson. Ja, det är offside. På Eriksson för Själevad istället. På höger kanten, uppåt i banan. Får man ordning på bollen där ute. Ja, lyckas man väl ändå med. På Lindahl. Ja! Thank you.
Kör, kör, kör. Gå, gå. Då ska vi ta oss an Häftners klubban.